Akademiker har en bra ställning på arbetsmarknaden, men också akademiker behöver ett bra anställningsskydd så att arbetsgivare inte ska kunna säga upp helt godtyckligt. Det är självklart viktigt att unga ska komma in på arbetsmarknaden, men inte på bekostnad av andra grupper, för vad har vi då vunnit? Det handlar om vilken typ av arbetsliv vi vill ha. Och forskning visar att redan idag så tvekar arbetsgivare att anställa personer som har fyllt 43 år. Och vi vill inte att arbetsgivare ska kunna säga upp personer bara för att de är äldre, sjuka och små barn eller helt enkelt inte passar in i mallen. Om det blir som arbetsgivarna vill, att det ska bli helt fritt att säga upp, då finns det en stor risk att arbetsgivare gör sig av med alla som inte presterar på topp eller som inte passar in av andra skäl.